har fått en massa nya infallsvinklar på saker och ting. Allting behöver inte vara jättestort, utan det kan vara en enkel handmassage med beröring som kan vara precis lika viktig som en annan större grej. Att det är små ting i livet som kan betyda väldigt mycket. När jag kom så blev jag nog lite chockad att de var så gamla. Och då tänkte jag, gud, vad ska jag kunna göra med de här gamla människorna? Ja, jag var nog ganska skeptisk först. För jag tänkte, nu kommer det komma hit en konstnär. Och ska det bli utav det? För jag visste inte, när vi träffades första gången där inne i Vara, då var det nästan bara lek, kände jag. Så kändes det då. Min första känsla var att det kändes på något sätt viktigt. Alltså en målgrupp som jag inte har jobbat med förut och som jag inte har så mycket erfarenhet av. Men jag kände direkt liksom värme, att det här känns viktigt och det här är någonting som jag kanske kan jobba vidare på. Här handlar det om att överhuvudtaget få någon slags kontakt på olika sätt. Alltså verkligen använda alla sina sinnen. Även om det är många som är till exempel har demens eller inte kan, som har afasi. Jag måste försöka läsa av hela tiden. Och det tog väldigt lång tid att förstå deras språk och läsa av vad de faktiskt har lust att göra. Just det här att bara klumpa ihop en grupp och göra någonting är kanske inte så intressant här. Visst, man kan göra det i grupp, men fortfarande så måste man gå till varje person och möta varje person. Så det handlar liksom om det här individuella mötet mycket mer. Har du hört den uppläst förut? Ja. Har du hört den överhuvudtaget uppläst? Nej. Du har läst den själv. Jag tycker jag märker stor skillnad sedan vi har haft det här kulturprojektet som startade. Vi arbetar på ett annat sätt genom att vi har fått nya infallsvinklar. Vi har kunnat se lite utanför ramarna, kan jag tycka. Tyckte du att det kom något nytt som du inte visste? Att det blev ett sätt att prata kring de här kuberna, vilka bilder man hade valt? Och... Det var ju mer öppenhjärtligt. Men jag tycker kuberna har funkat väldigt bra, för det var ju en ingång att vem är jag, att fokusera liksom, vad är viktigt för mig, lite så här summering när man är gammal, vad är det som har varit viktigt i livet eller hur ska jag beskriva mig själv med 6 bilder. Och sen hade jag katt när jag bodde i Arntorp, men det är inte kort på katten utan det är andra. Så när jag satt ihop den här gruppen där alla fick ta med sig sina kuber och berätta, då tyckte jag att det blev väldigt bra samtal. Det blir personligt, folk låg till i varandras berättelser, de kände igen sig i varandras historier. Så att det blev en helt annat samtal mot vad jag hade sett innan. Och jordgubbar som vi var plocka. Det var små men goda. Jättesöta var de. Ja. Jättegoda var de. Jag känner att det är viktigt att vi inte tappar fart utan vi fortsätter att ta tag i de kontakter som vi har fått att jobba med andra organisationer som kyrkan och konserthuset och biblioteket och frivilliga organisationer som kan ge så mycket mer. Det är mer strukturerat nu. Det är planerat, det är tydligt, det är planeras innan och det dokumenteras efter. Det finns med i vardagen på ett helt annat sätt än vad det var innan. Jag tycker också när man har varit ute på boendena och ser hur personalen har kommit igång att arbeta i det lilla men ändå saker som gör skillnad är helt makalöst fantastiskt. Ja, så det kändes så att det var väldigt viktigt att jag inte kommer som ett UFO utanför, utifrån och ska liksom tala om hur det ska vara utan får känna mig fram. Tänkte att det är väldigt viktigt att jag får med mig personalen. För det är de som är min port in i verksamheten. Vi sjöng kanske. Det kanske vi gjorde, ja. Jag kan tänka mig att du sjöng. Det var, idag när det vi bakade så kom någon på att vi ska sjunga baksången. Så då kommer det spontant och det är jättehärligt.
Man behöver inte liksom planera en sångstund numera. Vi var på utflykt en dag och då sjöng vi också helt spontant. Det känns jättekul tycker jag. Och man ser ju hur glada de blir alltså, när vi sjunger berättelser. Alltså, man ser ju att de blir glada. Det har ju varit spännande för att vi har ju haft så olika utgångspunkter. Men samtidigt så har vi ju hittat varandra och vi har ju haft ett jättebra samarbete där vi har gett åt varandra. I vår verksamhet att man har en klar vision om att man lever hela livet. Det är väl liksom någon målbild som har växt upp i min värld och i medarbetarnas värld. Att vikten av det. Projekt har ju annars en tendens att engagemanget avtar när projektet är slut. Men i det här fallet så tror jag inte det, för att det har blivit så grundat och vi har jobbat i en process som sagt. Vi har aktivitetsråd nu på ett nytt sätt på våra boenden, både med de som bor där och personal. Jag tänker för Vara kommun, som ändå är en kommun som profilerar sig kring frågor i kultursfären så att säga, med sitt konserthus och ja, allting som händer i Vara, så är det här en helt naturlig del av de tankarna, att självklart ska det sippra ner i den kommunala verksamheten och självklart ska varje medborgare ha möjlighet att ta del av kultur.